meter bort en nanosekunder invadera mig. Jag tänker inte släppa Norge till några amerikaner som har en överlägset kolossalt mycket större armé än mig. Eller millimeter, 42 meter. Whatever, stridsvagn, vi gör en till här som också bara tar 40... Oh my god, 46, då är det så jävla bra. Men vi kan ju ta en heavy tank, det hade ju varit roligt att göra en heavy tank med på allting. Men de här är optimala. Vi fortsätter på det vi är, så kommer vi ner dit mycket fortare. Så får vi en modern tank, för det är den vi vill ha. Varför kan du inte klara av planen? Risky? Nej, det verkar inte vara några bekymmer, det verkar bara vänta. För jag plockar vi, ja det är väl någon fördel, jag antar i alla fall. Nu när ni är alltså här så kan vi ni börja försvara dreten igen. Garrison area, och London måste ni ju garrisona. Jag vet inte ens säker på att det där var ett ord. Basically hela fa... Nej! Nu måste jag göra om det här. Jag tror legit att jag måste göra om alltihop bara för det där. Nej, vi kan fortsätta. På grund av att de har ju majoriteten av sin produktion i nedre här. Wales finns inte en enda fabrik, det ser vi här. Om vi bara kan göra så här så att det inte blir lite mindre revoltrisk, så kommer vi få igång en jävla massa fabriker. Och det är en massa jävla cash. Och massa cash betyder mer döda människor. Och förhoppningsvis finraste människor då, som det är. För jag menar fan, annars blir det inte fungerande för oss. Decryption ska vi börja. Vi behöver ingen radiostation, för de spelar bara dålig musik på radion ändå. Men fan bryr sig om Rebecca Black när du kan lyssna på Lasse Stefans dödsmetallversionen. Åh, vad heter det? Dansmetall? Dansmetall initiativ. Ooh, 3%. Jag tror dock att den här är mycket bättre, för jag menar, uppgraderar de som redan ligger i, och det betyder att de förbrukar mindre, det betyder att vi kan få fler soldater. Kan du köra igång med planen där? Du behöver risky, ja, ja, men du kommer dö ändå, så jag bryr mig inte om att det är risky. För får vi allt det här fullt fungerande så kan vi klämma oss in här och sen inse vilket stort misstag det var, men vi ska plocka över ö och så plocka över här. Det viktigaste dock är att vi sätter in alla nya soldater hela tiden i den här jävla shoota-flöjtan. Det är en jävla stor flotta där som bara gör ingenting. Du ska ju vara här borta. Don't you have any fucking orders? Fuck man. Är du redo för planen? Nej, han inte. Division still preparing. Ingen bryr sig. Nu ska ni ta över Grönland. Rocket efforts. Nu kommer det gå ännu fortare i göret. Vi kan ju göra de här jävla Navy Seals säpomakter. Ja, vi gör säp. Det var skit resten ändå. Researcha vad ni vill. Jag skiter i vilket. Ni kan spränna skattebetalarnas pengar. Det är inte min huvudvärk. De kommer garantera på slut på resurser när de kommer hit. Det är ett litet bekymmer. Men vi kommer få Grönland och vi kommer visa danskar ännu mer vad vi bestämmer. Nu kommer det att det är bara vi som är med i Swedish Danish War. Och jag menar, vi har ju vunnit majoriteten av kriget. Men det är ett separat krig mot världskriget. Vilket är ett mindre bekymmer. Grekland, men de har inte klämt ner de här Filippinerna. Och jag hoppas fan att du gör nytta av Japan. Hur många dog från amerikanerna nu förresten? För de försökte ju med någonting. Ja, det var vi som dödade den där stora högen med folk. Det visar sig att de har invaderat någon annanstans, eller? Nej. De kommer troligtvis snart göra en invasionsplan där, men de är inte beredda på min som går in i Grönland! Åh god, finns det ens någonting här? Absolut ingenting! Jag har gjort 20 000 människor! Åh god, vad vill jag ens ha dem till? Kan ni plocka resten eller? Det är bara massa is och för jävligt skit. Hur ska det vara så svårt att ta sig fram här? Titt, redan slut på bränsle. Very low supplies. Och det är väl om vi gör att du kan göra bensin av snö. Vilket är teoretiskt möjligt, för är inte snö vatten, och vatten består väl av väte. Så separerar du syret från vätet så... så har du ju en gas som du kan köra bil med. Men vi gör ingen idé, det låter ju jätteenkelt. Oh my god, kan vi göra en modern tank? Vad dyrt. Men jag vill dock ha den här versionen av heavy tank, så vi bara producerar den så vi kan switcha. Eller vi vill nog göra den så att vi kan gå in här, för jag menar den är super heavy tank och den ska jag äga. På tal om det, nu ska vi göra om production linen, för vi vill ju uppgradera alldeles stridsvagnen. Men vi måste ju först pilla på det här. Medium tank. Ja, vi gör ju en medium tank och det är väl trevligt. Då kan vi lika gärna uppgradera till den nya medium tanken. Och okay, vi kan egentligen spendera points för att fixa det. Men vi bara tar den så. Klonk. Vi har inte ens fungerande fabrik i förut. Du producerar ju ingenting här, för allting i England är sprängt. Oh, det var inte bra. Hur ser det ut här? Ligger vi bakom någonting? Ja, medium tanks för att nyss sätta igång det. Men om vår plan fungerar, som den oftast 90% av fallen inte gör, så kommer vi få igång England här. Hon har slutat ta ner på sig själv. Sitter och klagar på att ni inte får tillräckligt med te till middagen och så kastar ni ner allting i vattnet. Vänta, det var amerikanerna.
Det är lugnt, England. Jag kommer hända sig. Jag kommer inte slänga ner te i vattnet när jag är i USA. Jag kommer slänga ner amerikanerna i vattnet. Det värsta är att de kanske faktiskt lär sig att simma det, och då kanske de blir av med sina 600 kilo övervikt. Mm. Nej, nu blir jag anfådd när jag pratar så här. Nu måste jag ha 5 cheeseburgers innan jag kan fortsätta prata. American fat jokes never get sold. Hmm. Ska vi ta ut pensionärerna för ett krig? Oh my god, man får ju inte ens mer factory output. Allting blir bara helt värdelöst. Bara all adults måste serva det, även kvinnor. Jag menar, för jag kanske inte ser vilka kvinnor som kan använda vapen riktigt ordentligt. This scare me. Oh, invasionsplanen börjar ju någonting. Vi är så jävla klenar med. Vi är som en irriterande mygga i nacken på USA just nu. Gör vi inga fler arméer, eller är det att vi inte får tillräckligt med stridsvagnsdelar? Hmm. Det är därför. Shit, vi måste börja producera stridsvagnar. Vi får helt enkelt prioritera om en av fabrikerna. Och det är ju basically att vi höjer prioritin. Nu får vi mindre sånt, men nu får vi ordentligt. Vi börjar göra en stridsvagn om dagen. Oj, Sovjet Union! Invite to faction. Ja, men nej! Det var någon som skrek bara gå med Ryssland för fan. Och jag menar, ja men... Vi vill ju döda Ruski. Jag menar, vad händer om vi drar med i hand? Vi är redan i samma krig oavsett vad. Det enda skillnaden nu är att om jag inte går med in så kan jag fortfarande backstabba dem allting. Och är inte det mycket trevligare? För samtidigt kommer inte Tyskland våga röra mig. Åh, jag går väl med då. Åh nej. Vilket hemskt krig jag går in i. Fast we currently war with... Ja, men det står inte. Friend in need. We stand together. Ja, jag håller med dig i stålen, ja. Kan du typ vinna mitt krig åt mig nu, eller? Join wars? Nej, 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 nej. Jag har mitt krig, du har ditt krig. Så, där stannar vi i alla fall dealen. Jag gillar den här frontgränsen. Jag bara... Ska täcka rakt över isen. Så, nu har vi våra navy på här och kan säkert göra några nötter. Large navy eller flexible navy. Ja, vi vill ju ha... Seriöst, vi behöver ingen stor flotta. Vi ska vara under vattnet, vi och pilla och sänka skepp och slå ner ungar. Ja, men jag har redan accepterat er en invite här, så vad griner ni om? Once you join there, bla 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 bla. Vänta, om vi klickar jag igen. Folkhem, joined... Men vänta, hade inte jag redan gjort det? Säg inte att jag gjort något riktigt körkat igen. Kommunists... Kan jag inte heta märket på mig själv? Det är jag som är riktigt blind. Jag märkte att det är 100% kommunistiskt i landet. Det är ovanligt att bli 100%. Det är kommunists... Eller? Va? Mm, där. Ja, the member nation har Mongolia, Shanghai och Sinkainga. Och folkhemmet. Ja, ah, det är mycket trevligt. Åh nej, nu kommer det börja lagga Ruski igång! Ja, det bästa trupper är på väg åt mig, annars jävlar! Åh oh god, vi glömde en research här. Ska vi ha... Ooh, Ace Generation. Det hade ju varit roligt, men jag bryr mig oftast inte den där som vi tar här. Det är roligt att jag sitter och pratar om att vi behöver kvalitet hela tiden, och så tar jag kvantitet hela tiden. Det är lite som att hugga sig själv i benen hela tiden. Har vi en hamn här? Bra. Då går ni hit, det är ingen skillnad ifall ni går dit eller huvudtaget, för ni ska inte göra så. Och så ska ni gå i land här på andra sidan. Eller nej, jag tar tillbaka den planen. Det är i fastlandet, då kan USA slå ner oss, det vill vi inte. Vi ska gå härifrån dit. Mycket bättre, och sen börjar efter det här så börjar plockar ni allting. Hallå, får inte jag rita en front här eller så? Och så gör ni en här. No! Så ja, mycket finare med. Planes in reserve, ja, det behöver vi inte bry oss om. De kommer jag sänka snart ändå. Jag tycker om den här snubben, han har gjort mer än något annat. Man är inte samma jävla MLG 360 rank som den här jäveln eller rank 7. Jävlar vilken bra general han är. Ranger, han kan ju vinna i oavsett vad han. På tal om det ska jag sätta dig som väldigt aggressiv i den här planen då. Start exercise. Nej, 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 det kan vara för något lite. Har vi... Newfoundland. Nu behöver vi fler båtar. Har vi en flygstation här? Nej, det har vi inte. Folkhemmet Fleet 2. Jag vet att vi har ju inte riktigt här, va? Eller jo, vi ska ha Supermercy. Jag blir sämre på uttal och ordet varje gång. Jo, men vi är 100%. Ah, det är det här vi måste få i också. Jaha, men sure. Så...
Det lär de inte ha ett skepp här ändå, så vi kan gå in direkt så. Är ni beredda att invadera eller? Logistikkompen är bra, det betyder mer olja till folket. Vad fan ska vi olja till? Just det, vi äger Norge. Vi kan göra den här jättetiden fast det gör ingen riktig skillnad. Behöver vi gräva ner oss? Japp, för amerikanerna kommer att attackera oss. Då behöver vi den megabuffen. Kan du attackera? Ja, det är jättebra, då attackerar du. Risky plan, det är bra det. Ingen förberedelse. Halva armén är inte ens på platsen. Iväg med er nu, plocket! Vi kommer gränsa Kanada nu, vi kan sälja kokain till dem. Vänta, vart fan ska vi importera det ifrån? Det, du, jag lovar dig någonting. Är det någonting jag har lärt mig från kurderna och samerna? Det är att de har ingenting med nationell drog... produktionen gör det, men jag kommer lösa så att de har det ändå. Shit, vi har ingen olja, vi är redan slut på olja. Det står en mexikan här, vad i helvete. Och gör sit-ups, nej nu har det gått för långt. Knäck den jäveln. Hur många är det här? Det verkar som att USA har sin invasionsplan här. Det heter vart de gömde då. Motorized vehicle, ni ska hjälpa till här. Jag kan till och med tänka mig att ta en stridsvagn. Bara så ni står här under tiden medan resten plockar den här dreten. Construction, yay. We can build more shit. Behöver resurser än? Nej, behöver sin traffic oil? Nej, jag kan inte, för vi har inte plats för dem. Vi kan göra streamline production, men det är fint. Då, jag tycker du slutar attackera och står still. Och så sätter vi en front här istället på den här gubben. Frontline. Varför får jag inte måla en frontline här? Är det en millimeter jag kan klicka på eller? No. Åh, vad jobbigt. Kan jag typ få gå ur den här menyn eller? Ni får jättegärna ställa er där och det får jättegärna du också göra. Men en av bilarna här, och då menar jag en av er, kan liksom dra åka hit och börja säga det är vårt nu. Det är viktigt att ni står här i vägen så Mexiko inte vill slå ner oss, för vi förlorar faktiskt lite soldater här. Nej, det gjorde vi inte, men fuck man, vi behöver importera mer olja. Vi behöver hamnen för att kunna klara det här. Så vi måste verkligen ställa ner dem bara, du tar det lugnt här grabbar, va? De är entrenched då, det är väldigt nattigt faktiskt, för då blir det svårare för dem att hoppa på. Kom igen, ska det vara så svårt att åka fram mot Bolens folk här? Ja, det bor mer här än vad det gör i hela Grönland, det var lite intressant. Shit! Har vi förlorat än eller har de plockat Sverige medan jag klarar bort? Här har de inte, vilka idioter! Flexible Navy, ja det låter jättebra. Ooh, I like! More bombs! Blow up people! Kan du sluta med din jävla yoga? Kan jag bygga en rocket base här och sätta en bomb i huvudet på er eller? Det hade ju varit väldigt behagligt. Oh my god, jag vill bygga en rocket base. Jag noterar nyss varför min kärnkraftverk inte blir byggd. Shift är det va? Så är det. Ni ska vara högst upp i produktionslistan! Titta vad som har gått i sönder under tiden jag beställde den ordern. Jag vill ha en jävla rocket site där och börja sätta där så jag kan sätta en bomb rakt på dem varje gång de irriterar mig. Jag hoppas att den byggs precis där jag klickar, annars kommer jag verkligen ångra mig. Oh god. Dock så måste jag göra samma sak igen och sätta det högst upp på produktionen. Hur många fabriker har vi som bygger? Nästan inga överhuvudtaget, men det är precis så vi vill ha. Vi kan inte importera soldater här så länge de har hand om den här jävla hamnen. Fuck! Hur löser vi det? Vi kan nu sätta in hela den andra armén och attackera dem här också, men jag menar de kommer ju snart fly till Europa de här och attackera mig, så då behöver jag inte bry mig. Har vi vunnit det här kriget än eller? Kan jag kalla in Sovjetunionen till det här kriget? Hade ju varit roligt att få dem att slå ner alla, men British Raj, ni kom ju ingen vart. Danmark, oh. Grekland, varför har ni inte knäckt Grekland för? Det är någonting jag faktiskt är milt förvånad över. Snälla, kan vi sätta en frontline här? Det finns ingenting att sätta en frontline på. Goddammit. Kan jag få gå ur den här videon? Ja, du får jättegärna åka hit, för vi har inte tillräckligt med resurser oavsett vad. Organisation kommer alltså aldrig bli riktigt hög. Mm. Kan det typ sluta vara mars så att snön smälter och att vi kan döda dem här lättare? Ni behöver ingen jävla revolt, ni har ingenting att säga till dem. Ryssland, varför får du så många soldater? Är det som att du förväntar dig ett krig av Ryssland eller? Ja, det är i och för sig smart, men... Du, Ruske, jag tror fan inte du är i ett krig. Det är du, men du verkar inte som att du är i krig. Nej, de ska inte. Call to arms, det ska jag göra. Swedish Danish War, kom hit med dig din jävel. United Kingdom has
igen, ja, whatever. Det är någon sån där enstaka provins de råkar få tillbaka hela tiden som något snor. Shit. Kan ni bara attackera eller ryssa till de amerikanerna där? Det är det amerikanerna är. Hur går det för japaneserna då? Jag har inte en blekaste aning. Men de har målat kartan lite mer, va? Det hoppas jag. Nederländerna, vad fan. Vad är det här? Är det mina konvojer som har sjunkit eller? Jag bryr mig säkert lite om. Här! Ja, det är Sovjet som sitter och slör på Grekland. Ja, men det är faktiskt ganska bra. Och så tyska, det är... De är mer rädda för tyskar än det här området de är krig i. Ni ska ju liksom ockupera hela landet istället. Sitter ni och målar ryggen på er själva? Vad fan? Heavy tank! Jag vill göra en modern tank också, men ja, det tillåter väl lite ni mig. Men jag kan göra den här super heavy tank. Jag ska gå i söndermark när jag kör. Jag ska liksom åka ut från motorvägen in på den vanliga landsvägs farten. Och så fort jag nuddar gruset ska backen vara så mjuk och så ohållbar från den här striktan. Så jag ska krossa rakt ner i jordens inre. Jag ska köra över Zlatan. Jag menar Zlatan. Med en stridsvagn. Oj, är vår rocket base färdig? Nice. Kan vi använda den? Vi måste börja producera och transportera hit dem lite. De producerar för långsamt. Jag gillar att det börjar kling kling där hela tiden. För annars hade det varit bara bomber här, men det får jag tydligen inte göra. Production lines, de där ska tydligen göra missiler av sig själva efter ett tag, vad jag har förstått det som. Jag tänkte på production här allmänt om man skulle starta. Men vad fan är det här? Det gör inte ens någon equipment längre. The United States stands against fascism. This will not have a peaceful resolution. You think so? Vi behöver fabriker som fungerar. Vad händer med landet? Divisions in state. Ja, som är så hygglig mot dem. Jag har inga fler soldater att klämma dit och jag producerar för lite soldater för att kunna slå ner dem tillräckligt fort. Got them. USA, kan ni ge fan i det där? Jag kommer släppa ett kärnvapen på er ifall ni fortsätter att provocera mig så här. Nämen! Jag bränner soldater också, det är inte bra. Jag är verkligen på min limit här vad Sverige klarar av. Jag undrar varför. Varför är den här båten fortfarande kvar här? Du har ju liksom en mission att protecta. Men ibland vet du, förstår jag inte. Jag tänker inte fråga. Ja just det, jag var pausat. Kom igen tyskar, hör på Ryssland. Är ni feg eller? För om ni gör det så kan jag istället för att bara kasta bort människoliv i USA till icke förgäves. Eller till förgäves. Och faktiskt hoppa på er tysker jävlar, för ni bor precis bredvid mig. Fuck man, we need better production, vi behöver bättre forskare. Fan, kan jag inte typ köpa någon från Ryssland? Man borde väl så jävla marknad, köp två och betala för 87. Oh my god. Hur länge sedan jag gick på loppis. Eller det är väl bra jag egentligen. jag borde göra den här så jag kan göra större invasion. Det tror jag att jag har inte ens så många soldater. Men bara tanken att jag kanske har så många är tillräckligt värt. Submarine, det är alltså det vi producerar. Jag såg en armé röra sig här och jag var lite förskräckt. Jag har så jävla många unused här. Det hade ju varit roligt, men fucking hell, fucking Mexico. Ja, vi kan kolla på resisten så länge. I Finland bråkar det lite, i Danmark bråkar det, varenda jävla provins i England bråkar det. Fan, jag måste ha mer soldater. Kan ni sluta resist? Kan inte jag bara radio upp er och skjuta alla anställda? Eller vänta, om jag dödar alla anställda kan vi inte producera vapen för mig. Fan! Men om ni inte producerar vapen för mig kan jag inte döda dem. Det har blivit en paradox. Jag kommer dö. Formation flyer. Ja, det är ju tur att det händer något roligt. Kan vi sitta på plan som åker ut i himlen? Istället för att tänka på det brutala kriget jag personligen har startat. Tyskland, Italien. Kan ni knäcka länder eller? För jag kan inte göra det, tycker jag. Jag har fullt upp i andra världsdel, ja.
United Kingdom. Jag menar, jag kan inte skicka en flotta så långt ner. Jag måste ju plocka provinser däremellan. Jag bygger en radio här ifall ni fortsätter. Jag får inte plats med fler grejer. Damn! Jo, det kan jag. Jag bygger en radio. Så jag kan se vad de gör på andra sidan gränsen. Klonk! Längst ner. Och så böter vi det längst upp nu så att det fungerar. Jävlar vad de har sprängt. Jävla britter. Har vi kärnvapenfabriker? Ja, det har vi ett par.